Ett ämne som har kommit upp på verkstaden, det var att älta. Och vad innebär det här älta? Det tar mycket kraft och det tar mycket energi. Och lämnar också kanske ganska mycket bitterhet kvar inom personen. Och då beslöt vi att vi skulle göra en symbolresa till ett samhälle utanför Stockholm som heter Älta. Och vi var 9-10 personer som samlades en vacker sommardag, åkte ut till Älta. Och så satte vi oss ner och pratade om vad är det vi ältar. Och var och en berättade om det som den ältade mest om och det som var kanske värdefulla. Och då uppstod en ganska märklig situation, för då säger någon, ja men det där är väl ingenting att älta på. Och någon annan säger, men gode värld, vad sånt, det där kan du inte gå älta, det måste du prata om och ta ut ifrån dig. Och vi pratade just om det här kring älta. Sen så sa vi så här att nu skulle vi sluta älta. Var och en fick en papperslapp och så skrev vi ner på pappret vad det var vi ältade. Och vi hade egentligen tänkt bara stränga undan det här. Men nej, vi hade inte bränna upp de här lapparna så att vi skulle bränna upp det vi ältade och det som tog kraft och energi av oss. Men det var eldningsförbud för att fort och varm. Men det var en stor sopcontainer. Så vi gick och ställde oss kring den stora sopcontainern. Och så slängde vi ner våra lappar. Och så sa vi, bort, bort, bort. Nu ska vi inte älta om det här mer. Och det har visat sig att efter det här så har ett antal av de här personerna som är kommit fram och sagt att vi var på väg att börja älta. Men så tänkte jag, nej, i tanken åker jag iväg till ältastationen. Jag ska inte låta det här ärendet ta hand om min energi utan jag ska använda det till något annat. Och någon annan har sagt att det här med att älta, det är väldigt bra att vi har pratat om och vi har varit i den här ältastationen. För när jag kommer på ett ämne som jag kan släppa i ett ältande, då tar jag fram och pratar med någon om det. Och det känns också oerhört befriande.